Klockan är 14.00 och det är dags för frågestund. Ledamöter som får ordet har rätt till en fråga på längst en minut med ett svar från statsrådet på längst en minut. En eventuell kompletterande fråga och svar får ta längst en halv minut. Ledamöterna ställer sina frågor från bänken de sitter i kammaren och statsråden svarar från talarstolen här framme. Därför måste alla frågeställare logga in med sina kort i bänken för att kunna få ordet. Kontrollera att era kort fungerar innan vi startar. Annars får ni komma fram och få ett nytt kort. När frågeställaren får ordet meddelar jag även vem som blir nästa frågeställare. Den ledamoten ska då göra sig redo. En fråga ska vara av övergripande allmänpolitiskt slag eller avse ett ämne som faller inom statsrådens ansvarsområde och rör dennes tjänstutövning. Idag så är det 24 ledamöter som anmält att de vill ställa frågor. För att så många som möjligt ska få hinna ställa sina frågor så kommer jag därför inte att tillåta kompletterande frågor efter de första 8 frågeställarna. Och jag får be alla deltagare respektera talartiden. Så därmed så vill jag hälsa statsråden välkomna. Frågor besvaras av miljö- och klimatminister Per Bolund, Miljöpartiet, försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, statsrådet Anna Hallberg, Socialdemokraterna och arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Och miljö- och klimatminister Per Bolund besvarar såväl allmänpolitiska frågor som rör hans eget ansvarsområde. Och då går ordet först till Jessica Rosenkrantz, Moderaterna, och därefter Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det. Regeringen tar nu första steget för att lägga beslag på stora delar av den svenska skogen så att den inte längre kan brukas. En yta lika stor som Västmanland har vi fått höra. Trots att skogen är central för klimatomställningen när vi kan tränga ut fossila produkter genom att bygga hus i trä, köra bil på restprodukter från skogen och till och med göra kläder av träfibrer. Trots att en tredjedel av den svenska skogen redan idag inte kan brukas. Trots att myndigheter varnar för att den skog som staten lägger beslag på inte tas om hand utan att både den biologiska mångfalden och friluftslivet hotas. Varför vill regeringen inte låta Sveriges 300 000 privata skogsägare göra det som de är absolut bäst på och har gjort i generationer? Det vill säga vårda sin skog både till nytta för klimatet och den biologiska mångfalden. Tack för det, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Jag måste säga att jag vänder mig väldigt starkt emot Jessica Rosenkrantz ordval. Det är ingen som lägger beslag på någon skog eller som misstror på något sätt alla Sveriges skogsägare. Tvärtom så vet vi väldigt väl att många, många små skogsägare gör ett fantastiskt jobb med att både sköta och vårda sin skog. Både för de naturvärden som finns där men också för rekreationsvärden och besöksvärden som ju väldigt många runt om i landet så mycket uppskattar. Däremot så är det ju lika solklart, och det kan ju Jessica Rosenkrantz se vilken dag hon vill, att vi har också en del utmaningar. Vi har fler och fler arter som är rödlistade. Vi är ganska långt ifrån att nå de miljömål som Sveriges riksdag, inklusive Moderaterna, ställt sig bakom, om levande skogar och ett rikt växt- och djurliv. Och självklart har regeringen ett ansvar att också se till så att de målen uppfylls och uppnås. Men vi gör det med samma metoder och på samma sätt som även tidigare regeringar har gjort. Så att man ska väl fundera över vilket ordval man använder i de här sammanhangen. Tack för det, Jessica Rosenkrantz, Moderaterna. Varsågod. Tack. Ja, skogsbruket är ju en nyckel till omställningen och har skapat de naturvärden som vi idag håller kära i väldigt många fall. Det är inte skogsbruket som är hotet, utan regeringen. Men jag har tre följdfrågor. Hur mycket av det här skyddet kommer att vara frivilligt för skogsägarna och hur mycket kommer att vara tvång? Hur ska regeringen säkerställa att vi inte får ett underskott i skötseln av de här områdena, precis som vi har idag av de områden som inte får brukas? Och slutligen, hur ska regeringen säkerställa att vi lyckas med omställningen när vi får färre Tack. Produkter från skogen? Tack. Miljö- och klimatminister Per Bolund, varsågod. Ja, tack fru talman. Genom de avsättningar i budgeten som regeringen nyligen har presenterat så finns det ju alla förutsättningar att kunna kombinera att skydda värdefull mark och samtidigt ge en
ersättning som självklart utgår till den som gör olika insatser för att vårda marken. Antingen genom att behålla marken och genom avtal fortsätta skydda den, eller genom att staten köper då med en extra tillskott utöver marknadspriset. Men vi behöver också se till så att vi har ett bruk av skogen som ger både skogsprodukter som kan ersätta fossila bränslen och samtidigt också ger intäkter till svensk ekonomi. Tack så mycket för det. Mikael Strandman, Sverigedemokraterna, och Alireza Akhondi, Centerpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack för det ordet. Jag tänkte ta upp det medialt uppmärksamma fallet med en våldtäktsman som fått ett skadestånd på 840 000. Mannen hade tillsammans med sin bror kidnappat en kvinna i en källare i Malmö. Där tvingade henne att klä sig och började sedan våldta henne tillsammans med andra män. Nästan ett dygn pågick övergreppen innan polisen befriade kvinnan. Våldtäktsmannen dömdes för denna och en tidigare betald våldtäkt till 10 års fängelse. Men när alla av regeringen oförändrade straffrabatter var utdelade återstod det bara 4,5 år. Ändå överklagade mannen och straffet landade till slut på 2 år då han plötsligt fått fram ett syriskt pass. Våldtäktsmannen fick då ett skadestånd på 840 000 eftersom han kommit att sitta 14 månader för länge. Allt skyddat från utmätning, även till hans tidigare brottsoffer. Medan kvinnans skadestånd blev en bråkdel av detta. Likgiltigheten mot brottsoffer till skillnad mot den millimeterrättvisa som visar skogkriminella väcker stor anstöt. Vad är anledningen till att regeringen aldrig kommer med ny lagstiftning trots år efter år med utfästelser att lagarna ska ändras? Tack. Tack, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Och det är ju ingen tvekan om att det fall som Mikael Strandman belyser, precis som många andra brottslighetsfall i Sverige, är djupt upprörande och självklart aldrig någonsin varken ska ursäktas eller accepteras. Utan tvärtom så ägnar sig regeringen med all vår kraft tillsammans med våra myndigheter att bekämpa den typen av brottslighet och annan typ av brottslighet självklart också. När det gäller straffen så vet ju Mikael Strandman, är jag säker på, att regeringen också arbetar med straffskärpningar på många olika sätt och för många olika brott. Och också arbetar vi med just frågan omkring mängdbrottslighet till exempel. Och det är ett arbete som fortsätter med oförminskad kraft. Däremot när det gäller den här typen av stämningar och ersättningar så följer det ju precis samma principer som har gällt under lång tid. Men jag kan hålla med om att det sticker i ögonen och det är någonting som jag tror att vi behöver titta vidare på. För det är ju självklart brottsoffret som ska vårdas av samhället och det är de som vi ska ha för ögonen allra främst. Tack så mycket. Mikael Strandman, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för svaret. Brottsofferjourer, jurister och företrädare för rättsväsendet har under decennier bett politikerna se över lagstiftning, särskilt den om skyddet för utmätning till tidigare brottsoffer. Det är helt orimligt att nuvarande lagstiftning som skadar allmänhetens förtroende för rättssystemet ska få vara oförändrad år efter år. Och då undrar jag, varför har ni inte dragit igång det här tidigare? Ni hänvisar hela tiden till att det kommer utredningar, men det verkar inte hända någonting. Tack. Tack, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. Ibland kan man ju tycka att det svenska systemet är långsamt och trögt. Men om någon gång Mikael Strandman och Sverigedemokraterna skulle komma i regeringsställning så skulle man ju också upptäcka att det finns krav på beredning för att man ska kunna genomföra åtgärder. Till exempel att man utreder saker så att man också vet vilka effekter och konsekvenser förslag som man lägger fram får. Det tycker jag är i sin ordning. Men jag kan verkligen lugna Mikael Strandman och alla andra med att det här är en extremt högt prioriterad fråga för regeringen och att vi jobbar så skyndsamt som det överhuvudtaget går. Både med att bekämpa brottsligheten men också självklart med att hitta bra ersättning till brottsoffer. Tack för det. Alireza Akhondi, Centerpartiet, och Jens Holm, Vänsterpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack snälla fru talman. Ibland kan jag tycka att det är jobbigt att jag har funktionshinder. Ibland önskar jag att jag kunde vara en helt vanlig person som alla andra. De här orden är inte mina, utan de tillhör Dimitri Lago. Ett citat i Svenska Dagbladet häromdagen. Vi ser att långtidsarbetslösheten växer och biter sig fast, i synnerhet bland de med funktionshinder. +16% har det varit senaste året. Och med anledning av det så undrar jag vad regeringen och statsrådet Eva Nordmark har för plan för att motverka arbetslösheten för de som behöver extra stöd och anpassning för att kunna komma in på arbetsmarknaden. Tack. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack fru talman och tack Alireza Akhondi för den viktiga frågan.
Ja, det är ingen tvekan om att pandemin har slagit väldigt hårt mot Sverige som samhälle men också mot arbetsmarknaden. Och för personer som har funktionsnedsättning som innebär en nedsatt arbetsmåga så är det oerhört viktigt att vi gör allt som står i vår makt för att se till och bidra till att människor kan komma in och få en varaktig etablering och egen försörjning. Därför var det också ett tydligt besked som jag gav i fredags när det gäller hur vi fortsätter reformeringen av Arbetsförmedlingen. För de här personerna så finns hela Arbetsförmedlingens verktygslåda men också egna stöd och insatser som kan vara viktiga just för att ge rätt förutsättningar att få en varaktig försörjning och etablering. Tack. Tack så mycket. Alireza Akhondi, Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman och statsrådet. Om jag följer upp med en fråga. Det handlar om att myndighetssajterna är svårnavigerade för just den gruppen som vi har talat om. I synnerhet Arbetsförmedlingen får riktigt vass kritik om att ha en väldigt dålig myndighetssajt som gör det svårt för just den gruppen. Vad avser regeringen och statsrådet göra för att komma till rätta med detta? Tack. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack så mycket. Arbetsförmedlingens uppdrag är ju förstås att säkerställa att människor i hela vårt avlånga land ska kunna få det stöd som de behöver och på de olika sätt som olika individer också har behovet av. Det här är en fråga som jag och regeringen har uppmärksammat. Det är viktigt att Arbetsförmedlingen fortsätter sitt utvecklingsarbete. Det är också därför som regeringen nu föreslår en väldigt stark satsning på arbetsmarknadspolitiken. Också tillskott till Arbetsförmedlingen för nästa år om mer än 500 miljoner. Tack så mycket. Då ska vi se. Jens Holm, Vänsterpartiet, och Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, miljö- och klimatminister Per Bolund har helt rätt när han säger att vi befinner oss i en klimatkris och vi behöver göra mer för att snabbt minska våra utsläpp. Men ibland behöver vi faktiskt göra mindre av vissa saker. Vi kan till exempel inte bygga nya motorvägar som äventyrar våra klimatmål. Nästa år så ska regeringen ta fram förslaget till infrastrukturplan. En stor investeringsplan för det kommande decenniet med mer än 800 miljarder kronor. Och då har regeringen redan nu aviserat att i den här infrastrukturplanen så kommer en ny motorväg att byggas här söder om Stockholm, Tvärförbindelse Södertörn. Tvärförbindelse Södertörn kommer att kosta över 11 miljarder kronor. Avfärdas av bland annat Naturvårdsverket därför att utsläppen kommer att öka så mycket. Men regeringen säger att man måste bygga den här motorvägen enligt principen lagt kort ligger. Jag vill fråga, kommer Tvärförbindelse Södertörn att finnas med i infrastrukturplanen? Tack så mycket. Tack. Miljö- och klimatminister Per Bolund, varsågod. Tack så mycket fru talman och tack Jens Holm för en väldigt viktig fråga. Regeringen har varit väldigt tydlig och vi har också förankrat det i riksdagen att år 2045 ska Sverige inte ha några nettoutsläpp av växthusgaser överhuvudtaget. IPCC-rapporten understryker ytterligare hur viktigt det är att snabbt få ner utsläppen och det här gäller självklart för alla sektorer i samhället oavsett om det är industri eller hushåll eller bostäder eller transporter för den delen. Jag vill understryka att den väg som Jens Holm nu pratar om, den ligger redan i befintlig plan, så att det är inte något nytt. Och vi kommer ju självklart att när vi utformar infrastrukturplanen som kommer att presenteras i vår också ta med klimatfrågan som en väldigt viktig del i hur vi utformar det framtida transportsystemet. Men vad som kommer ingå i den planen eller inte, det är för tidigt att säga i dagsläget, utan den frågan kommer vi att arbeta vidare med fram tills det presenteras i vår. Tack. Jens Holm, Vänsterpartiet. Varsågod. Ja, fru talman, jag läste det klimatpolitiska rådets granskning av regeringens klimatpolitik. Och det klimatpolitiska rådet föreslår just att infrastrukturplanens planerade objekt måste kunna omprövas ur ett klimatperspektiv eftersom vi nu har helt nya klimatmål. Och därför vill jag fråga miljöministern, är det lagt kort ligger? Alltså måste alla motorvägar som någon gång planerades finnas kvar i infrastrukturplanen? Eller kan man lyfta ut Tvärförbindelse Södertörn? Tack så mycket. Miljö- och klimatminister Per Bolund, varsågod.
Ja, tack så mycket, fru talman. Ja, att en regering kan göra förändringar i infrastrukturplanen, det är ju välkänt. Det har gjorts genom historien. Tyvärr har det gjorts åt fel håll i mitt tycke. Den borgerliga regeringen till exempel innan den rödgröna lyfte ju ut till exempel Norrbotniabanan, och det har gjort att den inte ställdes färdig. Hade man inte fattat det beslutet hade den varit färdig vid det här laget. Man ville ju också stoppa centraltunneln här i Stockholm för tågen, vilket man sen var tvungen att ändra sig på. Så självklart går det att göra förändringar, men vi kommer återkomma i den här frågan senare. Tack så mycket. Det går till Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, och Armand Timori, Liberalerna. Jag är beredd. Varsågod. Tack för det, fru talman. Skogen är nationell kompetens. Skogen finns inte med i EU-fördraget. Men trots detta så försöker EU-maskineriet driva våld på det hållbara svenska skogsbruket. Och ibland dessutom med regeringens goda minne. Vi är många som är bekymrade över det liggande LULUCF-förslaget och hur Sverige kommer att ställa sig till det. Vi ser att den ökade kolsänkan som Sverige har fått sig tilldela skulle leda till att avverkningsnivån skulle behöva minska med någonstans 15-17%. Det skulle få enormt stora konsekvenser för svensk skogsbruk och för möjligheterna för bioekonomin att växa och därmed fasa ut det fossila. Hur kommer miljö- och klimatministern och regeringen att agera för att Sveriges mål i LULUCF ska sänkas och vara i linje med vårt klimatpolitiska ramverk och därmed inte påverka avverkningsnivåerna och vår klimatomställning? Tack. Tack för det, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman, och tack Kjell-Arne Ottosson för en väldigt viktig fråga. Det är ju verkligen så att Sverige har understrukit vid många tillfällen hur viktig den svenska skogen och skogsbruket är för Sverige som land och för vår ekonomi. Och jag har själv haft ett flertal olika möten med flera kommissionärer där jag har understrukit gång på gång den svenska skogens multifunktionalitet. Att det är många olika samhällsmål och syften som fångas upp inom skogspolitiken och skogsnäringen. Det är självklart produktion av produkter som kan ersätta fossila bränslen, minska fotavtrycket. Det är också skogen som en kolsänka, men också skogen som livsmiljö för djur och växter och den biologiska mångfalden. Och vi har understrukit gång på gång, kommer fortsätta att understryka för kommissionen hur viktigt det är att man tar hänsyn till alla de här aspekterna när man gör sina bedömningar. Och vi kommer också att fortsätta påpeka det. Nu granskar vi ju det förslaget som ligger från kommissionen när det gäller LULUCF, och vi kommer ju också att förankra med riksdagen innan vi ger en återkoppling till kommissionen. Tack för det. Kjell-Arne Ottosson, Kristdemokraterna, varsågod. Tack för det, fru talman. Och det gläder mig ju att statsrådet ändå i vissa delar har en sund syn på skogsbruket, även om vi inte delar allt. Det här förslaget från EU är ju snarare kontraproduktivt för klimatet, och det kommer, om det skulle gå igenom, till att flytta utsläpp istället för att minska dem. Fokus borde ju ligga på att stimulera bioekonomin. Och vi har ju faktiskt tagit ett beslut här i Sveriges riksdag om en bioekonomistrategi. Vi har inte sett så mycket mer av det. Vad händer, Bolund, i den frågan? Tack. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack för talman. Arbetet med den pågår och går för fullt, och det är en väldigt viktig del av Sveriges miljö- och klimatpolitik och näringspolitik samlat. Men när det gäller den andra frågan omkring just kolsänkan, så välkomnar ju vi att EU har ambitionen att höja kolsänkan generellt inom EU. Men självklart måste också fördelningen mellan länderna vara rimlig. Och jag kan lugna Kjell-Arne Ottosson att från regeringens sida så är det ingen tvekan om att Sverige ska inte vara en sänka som möjliggör för andra länder att öka eller upprätthålla sina utsläpp. Utan vi ska göra vad vi kan för att minska klimatpåverkan i Sverige. Men det måste andra länder också göra. Tack. Armand Timori, Liberalerna, och Johanna Haraldsson, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har noterat att statsrådet Bolund påstår att han har räddat svensk kärnkraft i olika intervjuer. Jag är visserligen ingen expert eller forskare, men det räcker ju att snegla på vad just de säger för att förstå att regeringens icke-beslut om slutförvaret av kärnbränsle har skadat Sverige. Men fru talman, jag kan också någonstans förstå varför Miljöpartiet våndas över det självklara beslutet om att säga ja till ett slutförvar. Deras enda argument mot kärnkraft, att Sverige inte har något slutförvar, skulle ju nämligen upphöra i samma sekund. Återigen så har Miljöpartiet politiserat ett viktigt beslut, och framförallt så har regeringen kastat ut oss i en akut elkris med konsekvenser för klimatet, jobben, välfärden och inte minst människors vardag.
Vad säger statsrådet till kommunerna, forskarna, branschen och inte minst kommande generation att Miljöpartiet inte vill ta ansvar? Tack. Tack, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Jag känner inte igen att jag skulle ha uttalat att jag har räddat svensk kärnkraft. Jag tycker också att det är olyckligt att som Armand Termori blandar ihop två olika frågeställningar som inte hänger ihop. Kärnkraften är en fråga. Där kan man ha olika uppfattningar. Att vi har ett kärnavfall som måste tas om hand, där tror jag att vi alla är överens. Så att de frågorna skulle vara kopplade, det får stå för Armand Termori, inte för varken mig eller regeringen. Däremot så är det ju så att hade vi fortsatt att pröva den här samlade ansökan om både slutförvar och mellanlager tillsammans så hade vi hamnat i en situation där frågan hade överklagats, gått igenom domstolar och vi hade inte haft ett lagerkraftbundet beslut förrän tidigast 2025 när vi vet att mellanlager skulle varit fullt 2023-2024. Det hade varit genuint ansvarslöst av en regering att fortsätta med en väg som man vet inte leder fram till ett rimligt beslut och en rimlig slutsats. Och därför fattar vi det här beslutet. Jag tycker fortfarande att det var helt rätt beslut och jag vill gärna höra Armand Termoris förklaring kring hur man ska göra för att undvika den situationen. Tack. Armand Termori, Liberalerna, varsågod. Ja, nu tycker jag att det finns ju både relevant forskning, 50 år av forskning. Regeringen har haft möjlighet att styra också arbetet fram tills nu. Elkrisen kvarstår. Det bekräftas ju både av myndigheter och av statliga Vattenfall. Och vad statsrådet inte verkar förstå det är att grundstommen i klimatomställningen stavas ju elektrifiering. Och regeringens icke-beslut har försatt oss i en elkris som kommer att försvara klimatarbetet. Och paradoxalt nog, fru talman, så har ju regeringen själv blivit det största hotet mot den svenska klimatpolitiken. Tack. Tack. Miljö- och klimatminister Per Bolund, varsågod. Ja, tack fru talman. Jag vänder mig väldigt hårt emot den beskrivningen. Det har inte så mycket med verkligheten att göra enligt min mening. Elektrifieringen bedriver vi ju i enormt hög takt. Jag skulle säga högre takt än något annat land. Vi ligger till exempel längst fram i EU när det gäller infasningen av elbilar. Var fjärde bil som säljs nu är en elbil. Varannan bil är en laddbar bil. Och även när det gäller industrin så ligger Sverige framkant att ersätta fossila bränslen med vätgas som ju också är eldriven. Och vi ökar också elproduktionen i Sverige. Visserligen med förnybara källor, men det är ju för att de också är billigast och det är de som marknaden väljer att investera i. Tack. Tack så mycket. Då går det till Johanna Haraldsson, Socialdemokraterna, och Maria Gardfjell, Miljöpartiet, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Efter några år av tuff tid med ökad arbetslöshet på svensk arbetsmarknad så förbättras nu läget och restriktionerna tas bort. Svensk ekonomi återhämtar sig och många kommer nu tillbaka i arbete. Men det gäller ju inte alla. Även om det ser ljust ut för många så är det alldeles för många som riskerar att fastna i arbetslöshet. Samtidigt så kommer det rapporter om att många arbetsgivare har svårt med kompetensförsörjningen. Man har stora rekryteringsbehov men ändå svårt att hitta folk med rätt kompetens och kunskap för jobben. Jag vill fråga Eva Nordmark vad regeringen gör för att lösa matchningsproblemen och få fler i arbete. Tack för det, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack fru talman och tack Johanna Haraldsson. Ja, vi har två riktigt stora problem på svensk arbetsmarknad idag. Och det ena är långtidsarbetslösheten och det andra handlar ju om att arbetsgivarna har behov av att rekrytera. Idag har vi 109 000 lediga jobb på Platsbanken. Så vad regeringen gör är ju att vi säkerställer att fler människor kommer i den typ av utbildning som arbetsgivarna efterfrågar. Jag tänker på arbetsmarknadsutbildningarna som är oerhört viktiga där vi kommer att satsa 425 miljoner ytterligare under nästa år. Men också på det stora omställnings- och kompetensstöd som vi kommer att påbörja implementeringen utav och kommer få världens bästa omställningssystem så att fler kan utbilda sig, fylla på med ny kunskap och kompetens genom ett helt yrkesliv och så att arbetsgivarna kan få del utav den kompetens som de behöver för att kunna utveckla sina verksamheter. Det är så vi skapar tillväxt och välstånd och klara välfärden. Tack. Tack så mycket, Johan Haraldsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack arbetsmarknadsministern för svaret. Det här är ju oerhört efterlängtade satsningar och en jättepositiv utveckling på vår arbetsmarknad med större utbildningssatsningar och så vidare. Men det är ju fler som är arbetslösa och riskerar att vara det under väldigt lång tid. Och med det då har väldigt svårt att ta sig tillbaka till arbete. Vad gör regeringen för att fler inte ska fastna i långtidsarbetslöshet? Tack för det, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack fru talman.
En väldigt viktig åtgärd är att se till att de som är långtidsarbetslösa, som vi ju vet saknar den utbildning, den erfarenhet och kompetens som arbetsgivaren efterfrågar. Då handlar det om att vi behöver tillföra möjligheter för de arbetssökande att kunna studera. Regeringen har sett till att Arbetsförmedlingen kan anvisa direkt till reguljär utbildning. Vi har förbättrat de ekonomiska förutsättningarna för att studera. Vi tillför mer medel för praktikplatser, för introduktionsjobb, för extra tjänster. Ja, för viktiga arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Tack för det. Då går ordet till Maria Gardfjell, Miljöpartiet, och Johan Hultberg, Moderaterna. Gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, nu under pandemin så är det många svenskar som har hittat ut i naturen. Och det är jag väldigt glad för. Och många vill fortsätta vara ute i naturen. Då är det väldigt glädjande att regeringen aviserar nu en satsning till friluftsorganisationerna så att alla scouter, fågelskådare, ja, alla som är intresserade av naturen kan få uppleva mer och lära sig mer. Naturvårdsverket har gjort en utvärdering av de av riksdagen fastställda friluftsmålen. Och bland annat har ju just frågan om ökat stöd till friluftsorganisationerna tagits upp där. Men också behovet av en ökad skydd av närnatur för att alla människor som är intresserade av naturen också ska få komma ut enkelt och uppleva den. Vad tänker regeringen göra för att stärka friluftspolitiken ytterligare? Tack så mycket, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. Ja, friluftslivet är oerhört viktigt för Sverige och för svenska folket. Och jag gläds också åt att så många svenskar nu har fått upp ögonen för vilka värden naturen kan ge oss nu under pandemin. I form av tystnad, lugn, kraft och energi. Och det är någonting som vi verkligen måste också kunna stödja inför framtiden. Och därför är jag ju väldigt glad och stolt över att vi nu kan fördubbla anslagen till friluftsorganisationer. Lägger på 50 miljoner kronor till friluftsorganisationer för att göra sitt viktiga arbete. Och min förhoppning är ju att det också kommer göra att många fler kan nås av budskapet. Att vi kan öppna dörren för många till den svenska naturen. Och att man kan få information, kunskap, få lära sig allt det fantastiska som naturen har att ge. Men självklart är det inte nog att bara stödja friluftslivet. Vi måste ju också se till så att det finns en värdefull natur att vara i. Och där är jag ju stolt över de 6 miljarder vi har avsatt hittills och de 3,7 miljarder som vi kommer att avsätta under nästa år för att också skydda och sköta värdefull natur. Och inte minst specialsatsningen på att också rusta upp vandringsleder runt om i hela Sverige. Det kommer göra stor skillnad för människor att kunna få uppleva naturen. Tack. Maria Gardfjell, Miljöpartiet. Varsågod. Precis som miljöpolitiken är ju faktiskt friluftslivspolitiken någonting som berör många områden i politiken. Och två av de satsningar som Naturvårdsverket lyfter fram som där finns behov, det är ju att stärka skolans arbete med friluftsliv, men också att öka kunskapen om allemansrätten. Hur kan regeringen på bred front gå fram hårdare med fler satsningar för friluftslivet? Tack för det, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack för en väldigt bra fråga. De här pengarna som vi nu avsätter, de är ju oerhört viktiga just för att kunna vara utåtriktad med information och kunskap, till exempel mot skolan. Det är ju väldigt viktigt att våra elever får den kunskap som krävs för att förstå vilka rättigheter vi har som svenskar. Det är ju unika rättigheter att ha en allemansrätt, att ha rätten att kunna ta sig ut i skog och mark och att marken, naturen är öppen för oss. Men också viktigt att komma ihåg att allemansrätten också innehåller skyldigheter. Vi måste också vårda den naturen som vi njuter av. Och den informationen kan de här pengarna göra stor skillnad i att nå ut med. Tack så mycket. Tack. Jag glömde tyvärr att trycka på knappen, men det var säkert inte. Och det här var då den sista ledamoten som fick ställa en följdfråga. Nu går ordet till Johan Hultberg, Moderaterna, och Sven-Olof Sällström, Sverigedemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, min fråga går till Anna Hallberg, minister med ansvar för de nordiska frågorna. Jag vill återigen lyfta problemen vid den svensk-norska gränsen och problemen med norska reserestriktioner och gränskontroller som slår mot människor och företag i gränsbygden. Jag har varje vecka kontakt med människor och företagare som med växande frustration vittnar om problem med köer och orimliga krav och regler. Som tycker att den svenska regeringen lagt sig platt och som tycker att regeringen nu faktiskt måste brösta upp sig. Vad säger ministern till alla de företagare och enskilda människor som tycker att hon och den svenska regeringen har varit alldeles för passiv
och alldeles för mjäkig mot den norska. Hur länge till ska Sverige acceptera? Som ministern konstaterar i ett svar till mig på en fråga för några veckor sedan. En ohållbar situation för arbetspendlare, för transporter, företag och privatpersoner. Tack. Tack så mycket, statsrådet Anna Hallberg. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Johan Hultberg, återigen för en fråga som är fortfarande tyvärr högaktuell. Den svenska regeringen har ju definitivt inte lagt sig platt. Däremot har vi varit kanske den mest aktiva regeringen i Norden för att också få lösning på gränshinderfrågorna. Nu är det trots allt så att varje regering fattar sina beslut vad gäller gränshinder, gränsrestriktioner och också gränsstängningar. Men det arbete vi har gjort från svenska regeringen, och inte minst jag men även andra ministrar i regeringen, har ju också haft effekt. Vi ska komma ihåg att de enorma köer som var vid Svinesundsbron, efter vi har påtalat detta från norska regeringen under sommaren, så öppnar man en fil till, man öppnade den gamla bron och så vidare. Så det har ju haft effekt. Det har också haft effekt för arbetspendlarna. Och vi lyckades nå en överenskommelse om kompensation för arbetspendlarna. Så vi gör vad vi kan. Nu har vi en ny regering på plats i Norge snart, och vi kommer ju också fortsätta jobba även med de nya kollegorna på andra sidan gränsen för att få en lösning på situationen som fortfarande inte är löst. Men den blir bättre och bättre, och vi hoppas också på att vi kommer att få en konstruktiv dialog med den, men kanske ännu mer konstruktiv dialog hoppas vi på med den nya regeringen som nu tillträder i Norge. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Sven-Olof Sällström, Sverigedemokraterna, och Lars Thomsson, Centerpartiet. Gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Och min fråga åter försvarsminister Peter Hultqvist. Under talibanernas snabba maktövertagande så var det ett stort antal afghanska makthavare, befäl, soldater, poliser som plötsligt bytte sida och stöttade talibanerna. Det visade sig att deras lojalitet inte var med den förra afghanska regeringen och heller kanske inte med västmaktens demokratisträvanden. Under Sveriges nästan 20-åriga militära närvaro i Afghanistan så har ett stort antal lokalanställda, tolkar och andra, gjort ett mycket viktigt arbete för svenska försvaret, och det skulle de naturligtvis ha ett stort tack för. När nu ett antal av dessa och deras familjer har flugits till Sverige, så är min fråga, hur säkerställer vi att det inte bland dessa också finns individer med andra lojaliteter som på sikt skulle kunna innebära ett hot mot Sverige och svenska medborgare? Tack. Tack för det. Försvarsminister Peter Hultqvist, varsågod. Tack för frågan, fru talman. Och det här är naturligtvis en av de viktiga dimensioner och perspektiv som man måste ha med sig i det här sammanhanget. Och det är ju så att de här olika personerna följs ju upp och värderas ju i samband med att man också bestämmer sig för då hur vidare bosättning och annat ska gå till. Och det är väl så att i varje sammanhang här i olika länder har slunkit igenom personer som inte har kanske haft de rätta motiven. Och här har vi ju upptäckt bland annat vid något tillfälle här i Sverige. Och då vill jag ju notera att det här upptäcktes, och det är någonting då som man får ta ansvar för framöver då, att de här personerna hanteras på det sätt som är regelmässigt rätt. Men det görs granskningar och vi följer upp den här typen av frågor. Tack för det. Då går ordet till Lars Thomsson, Centerpartiet, och Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet. Gör sig beredd. Varsågod. Vi vet ju alla att klimatomställningen absolut är helt akut. Det finns ett kort fönster att göra någonting åt där. Samtidigt så ser vi en tydlig trend att tillståndsprocesserna runt om i Sverige bromsar de nödvändiga klimatinsatserna. Jag tänker till exempel på Kaunis, Iron och Cementa. Men jag tänker också på elledningar som kan ta 10 år att komma fram med. Vindkraftsparker som tar 8-10 år. Havsvindsparker som är 5 parallella processer för att få tillstånd för. Och batteri- och metalltillverkning som vi behöver bryta. De insatser som jag har sett från regeringen så här långt är helt otillräckliga. Just nu kommer vi i en situation där tillståndsprövningen faktiskt bromsar klimatomställningen, den snabba klimatomställningen. Och min fråga till minister Bolund är, kommer regeringen förändra tillståndsprocesserna och miljöbalken så att vi hinner med klimatomställningen i tid? Tack för det, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack för talman, och tack Lars Thomsson för en otroligt viktig fråga. Självklart ska vi göra allt vi kan för att uppmuntra de initiativ som nu växer fram i Sverige kring att ställa om i en hållbar riktning. Och det görs ju också väldigt mycket med regeringens stöd, både i form av Industriklivet, i form av gröna kreditgarantier för att möjliggöra de här investeringarna. Och vi lägger också ner stora insatser för att ge så snabba besked som möjligt och att tillståndsprocesserna ska vara korta. Och vi har ett antal olika förslag som vi nu håller på att arbeta på. En har ju redan passerat
riksdagen en proposition omkring hur vi kan göra elnätsutbyggnaden snabbare. Och där är ju siktet att vi ska halvera tiden när det tar för att bygga elnät eftersom elektrifieringen är en så viktig del av hållbarhetsarbetet. Vi håller också på att arbeta med havsplaner för att det ska gå snabbare, till exempel att genomföra investeringar för vindkraft till havs. Så på område efter område så arbetar vi med att snabba på tillståndsprocesserna. Men jag vill vara tydlig med att det inte ska ske på ett sätt som sänker miljöambitionerna i Sverige. Vi ska inte nedmontera svensk miljövård, utan vi ska snabba på processerna. Tack så mycket. Då går ordet till Hanna Gunnarsson, Vänsterpartiet, och Roger Haddad, Liberalerna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och min fråga går till försvarsministern. I november förra året så nåddes vi av rapporter och uppgifter om amerikanskt spioneri mot Sverige via Danmark bland annat. Uppgifterna kom sen att växa och även handla om spioneri mot enskilda svenska politiker. Vi har vid flera tillfällen diskuterat det här med försvarsministern i utskottet såklart. Och försvarsministern har sagt att det är viktigt att lägga korten på bordet. Det här är ju såklart en otroligt angelägen fråga att utreda. Väldigt allvarligt så att det inte händer igen. Vänsterpartiets danska systerparti Rödgröna enhetslistan har nyligen skickat ett brev till bland annat Sverige och bett om hjälp att trycka på den danska utredningen så att den också faktiskt inkluderar att utreda spioneriet mot Sverige. Vilka åtgärder har försvarsministern vidtagit med anledning av det här brevet? Tack för det, försvarsminister Peter Hultqvist, varsågod. Fru talman, de åtgärder jag vidtar det är att de samtliga partier kommer att få information via de särskilda regelverk som gäller för det. Och jag har också begärt att få komma att informera försvarsutskottet nästa torsdag. Och vi arbetar intensivt med den här frågan. Jag har tidigare delgivit information på de ställen som man ska göra det. Och jag avser att göra det ytterligare då tillfälle. Sen arbetar vi då i förhållande till den danska regeringen. Tack för det. Då går ordet till Roger Haddad, Liberalerna, och Isak From, Socialdemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack för det, talman. Häromdagen presenterade Arbetsförmedlingen sin nya prognos som visar att långtidsarbetslösheten håller på att bita sig fast och det finns inga som helst tecken på att den kommer att sjunka. Snarare närmar vi oss 200 000 personer i långtidsarbetslöshet där över hälften har varit långtidsarbetslösa i över 2 år. Över hälften av dem är också födda utanför Europa. Det här är ett gigantiskt misslyckande för den förda politiken och vi såg redan innan pandemin att arbetslösheten började öka även i de här grupperna. Och häromdagen så presenterade regeringen klassiska socialdemokratiska reformer som vi menar att de är ineffektiva, de är dyra och har inte lett till bättre integration på arbetsmarknaden. Och idag går generaldirektören på Arbetsförmedlingen ut och säger att Arbetsförmedlingen kan inte klara av hela integrationspolitiken. Min fråga till regeringen är, hur ser ministern på den här kritiken? Tack. Tack för det, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack fru talman och tack Roger Haddad. Ja, men det är ju riktigt att för att lyckas med integrationen så behövs det såväl en aktiv arbetsmarknadspolitik som en rad andra olika insatser från politiken som sådan. När det gäller arbetsmarknadspolitiken så tar vi nu krafttag genom att dels satsa på Arbetsförmedlingen, att finnas lokalt närvarande i hela vårt avlånga land, att se till att det kommer på plats nya möjligheter via etableringsjobb, genom förmedlingsinsatser, genom det intensivår som vi kickade igång i april. Den här regeringen kommer göra allt som står i vår makt för att trycka ner långtidsarbetslösheten. Alla som kan arbeta ska arbeta. Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Isak From, Socialdemokraterna, och Marie-Louise Hänell Sandström, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, vi svenskar älskar verkligen vår skog. Den ger oss så mycket kapital, resurser, upplevelser, råvara, träfibrer. Skogen i Sverige är nästan att jämföra med religion. Men konfliktnivån om skogen är också ganska hög. Och den svenska staten har också varit bidragande till att konfliktnivån är hög. Mycket beroende på att privata skogsägare har tvingats stämma den svenska staten för rätt till ersättning. Utlovade ersättningar har inte betalats ut. Privata skogsägare känner sig lurade på utlovad ersättning.
Länsstyrelsen och Skogsstyrelsen har också meddelat flera privata skogsägare och markägare att man får vänta på ersättning. Jag frågar nu vice statsminister och miljöminister Bolund om det i budgeten kan finnas resurser avsatta så att vi kan säga att staten står vid sitt ord att frivillighet och ersättning till privata markägare ska utgå. Tack. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman och tack Isak Kron för en otroligt viktig fråga. Och jag måste säga att jag välkomnar Socialdemokraternas nya engagemang för att avsätta resurser i budgeten för att också värna skogen men också självklart ersätta markägare. Miljöpartiet har kanske varit lite ensamma i den kampen förut men nu kan vi kämpa tillsammans. Men det är otroligt viktigt att vi nu avsätter 3,7 miljarder kronor i budgeten för nästa år för att kunna både skydda och sköta värdefull natur. Och de pengarna kommer göra enormt stor nytta oavsett om det är i form av avtal där man betalar skogsägare som fortsätter att äga sin skog och bruka den med stor miljönytta eller om det är i form av att man gör en affär. Det är också viktigt att påminna om att de här pengarna kan göra att markägarna inte ska behöva vänta på sin ersättning utan man ska få ersättning så fort som det överhuvudtaget är möjligt. Och vi kan också fortsätta med den väldigt viktiga traditionen som är att det är i så gott som alla fall en frivillig överenskommelse mellan markägare och stat oavsett om det är i form av avtal eller i form av köp. Och det ska vi fortsätta med. Det ska bygga på dialog och samverkan, precis som lagstiftningen säger. Tack för det. Då går ordet till Marie-Louise Nell Sandström, Moderaterna, och Roger Richtoff, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Min fråga går till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Och vi har pratat tidigare om arbetslösheten och det tycker jag också är en väldigt, väldigt viktig fråga. Min fråga handlar om de så kallade etableringsjobben. Planen var att de skulle väl sjösättas i januari 2019. Sen försenades det och sen skulle det vara juli 2020. Och nu talar man om första halvåret 2022. Och det har varit många diskussioner vilka som skulle ingå i den här reformen. Och ett tag var det att alla företag skulle ingå förstås eftersom alla jobb är viktiga och alla jobb behövs. Det blir förslaget tyvärr att det endast blir företag som omfattas av kollektivavtal. Det begränsar ju förstås. Ett viktigt förslag var ju att bemanningsföretag skulle ingå men inte de heller får ingå. Alla borde faktiskt ingå tycker jag. Det är en viktig funktion som jag talat om tidigare, både för etablering och för integrationsprocessen förstås. Och det är också speciellt läge nu under pandemin att till exempel restauranger, turistnäring och hotell har faktiskt en väldigt arbetskraftsbrist. Men det är för dyrt att utbilda helt outbildade. Så nu går min fråga till arbetsmarknadsministern. Varför undviker man att inte alla företag ska ingå i den här reformen? Tack så mycket, arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack för engagemanget i frågan om etableringsjobben. Det här är en helt ny modell som vi ska sjösätta. Och i och med regeringskrisen så blev den här reformen faktiskt ytterligare försenad. Så är det. Varför? Ja, det är naturligt att fokusera på företag som omfattas just utav kollektivavtal eftersom det också var där som den här frågan utformades eller förslaget utformades av parterna på svensk arbetsmarknad. Tanken är ju att villkoren för de anställda också ska regleras via branschvisa kollektivavtal. Så det vi gör nu från regeringens sida det är att vi går vidare med den överenskommelse som vi hade med parterna 2018. Och jag tror väldigt mycket på etableringsjobben. Jag ser det som en stor möjlighet för arbetsgivare att hitta rätt kompetens och som en stor möjlighet för nyanlända och utrikesfödda att faktiskt få in en varaktig fot på svensk arbetsmarknad. Tack. Tack för det. Då går ordet till Roger Richtoff, Sverigedemokraterna, och Jamal El-Haj, Socialdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack för ordet. Under den tumultartade evakueringen från Kabul som vi har sett på tvn och vi har följt i tidningar så är det i alla fall ett tydligt fiaskofall. Och det är nämligen när individer kan tränga sig ombord på planen utan att kontrolleras. Man har inte heller kunnat kontrollera väskor, ryggsäckar, men inte samtliga. Utan man har gjort vissa kontroller. Detta innebär ju en oerhört stor säkerhetsrisk för till exempel en bomb ombord på planet. Konsekvensanalyser är väldigt viktiga. Ta med det ordet. Och då vänder jag mig kanske främst till regeringsföreträdaren för det partiet. Det var först på Arlanda som man upptäckte det här. Men då hade man ju landat på flera ställen. Varför upptäcker man det där? Fanns det skyddsvakter där nere på Kabul? Fanns det soldater? Frontex inblandning? Tack för ordet. Tack för det. Försvarsminister Peter Hultqvist, varsågod. Tack.
Fru talman, det var ju kaotiska förhållanden som rådde i Kabul. Det var svårt att ta sig in på flygplatsen och man gjorde det man kunde i alla lägen ifrån Försvarsmaktens personal, UD:s personal och säkerhetsfirman Vesper. Vi hade också beväpnad flygsäkringsstyrka kring de flygplan som vi förde dit från svensk sida. Och vi samarbetade med en lång rad länder för att kunna genomföra det här. Alla de säkerhetsarrangemang som var nödvändiga vidtogs. Men i en kaotisk situation så kan man inte garantera varje detalj i det här sammanhanget. Jag tycker, och jag vill understryka det, att den personal som gjorde det här jobbet, de gjorde ett oerhört fin insats. De försökte garantera säkerheten. Och vi får göra så här också, att vi får återkomma med formerna för en utvärdering av insatsen och evakueringen. Och då får de här perspektiven också belysas. Tack för det. Då går ordet till Jamal El-Haj, Socialdemokraterna, Åsa Konrads, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Fru talman, min fråga går till statsrådet Anna Hallberg. Den 1 oktober 2021 slås portarna upp till världsutställningen Expo i Dubai. Det så kallas World Expo. 190 länder deltar i utställningen, bland annat Sverige. Utställningen har tre områden: möjligheter, mobilitet och hållbarhet. Sveriges paviljong är i området hållbarhet. Världsutställningar i Dubai kommer att bli en mötesplats för världens ledande industrinationer och en möjlighet för Sverige att dela med sig av sin kultur, sina värderingar och innovationer. Min fråga till statsrådet: på vilket sätt kommer regeringen använda utställningen till att lyfta upp den klimatomställning svensk industri arbetar med? Tack. Tack för det, statsrådet Anna Hallberg. Varsågod. Tack, fru talman, och tack Jamal El-Haj för en jätteviktig fråga just nu. Den är högaktuell. Det här är ett fönster och, just som Jamal El-Haj säger, en fantastisk möjlighet att visa upp de klimatvänliga lösningarna som vi är unika med att skapa i Sverige. Den gröna kedjan av klimatvänliga lösningar som vi får väg att skapa från en hållbar gruvnäring. Vi har snart ett kolfritt stål, vi har gröna batterier, vi har grön industriproduktion och vi har grön energi. Och det här kan vi visa upp. Vi ska locka investeringar till Sverige och vi kan också visa upp våra företag. Men inte bara klimatvänliga lösningar utan också en social hållbarhet. Vi har med våra fackföreningar, vi visar på arbetstagares rättigheter på plats i en ganska komplicerad region i Gulfregionen. Och vi möter också 190 länder på plats där vi kommer att vara en hög aktivitet från regeringens sida och regeringskansliets sida, men också med näringslivet. Det här gör vi partnerskap 50-50 när det gäller finansieringen av Expo. Så det här kommer att bli en fantastisk möjlighet att tillsammans med svensk näringsliv visa upp oss med unika hållbara lösningar. Mycket. Tack för det. Då går ordet till Åsa Konrad, Moderaterna, och Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det råder effektbrist i södra Sverige och tidningarna rapporterar nu dagligen om skyhöga elräkningar för vanliga konsumenter. Det är inte första gången som Karlshamnsverket drar igång sin oljeeldning som gör oss i Sverige beroende av smutsig el istället för ren el från de svenska kärnkraftverken. Detta tillsammans med den oklarhet som råder kring cementtillverkningen kommer, om den kommer kunna få fortsätta produceras i Sverige på sikt eller inte. Det här gör att stora och viktiga och nödvändiga infrastrukturprojekt i Sverige riskerar att inte kunna byggas i närtid. Och jag skulle vilja fråga miljö- och klimatminister Bolund om han eller regeringen avser göra någon form av klimatberäkning på hur stor det svenska klimatavtrycket faktiskt kommer bli om man bygger regeringens planerade höghastighetsjärnvägar med smutsig el och importerad cement. Mycket. Tack för det. Miljö- och klimatminister Per Bolund, varsågod. Tack, fru talman. Ja, Åsa
Konrads blandar och ger i olika frågor. Det är viktigt att komma ihåg att elpriset varierar och det har gjort också historiskt. Generellt så har vi väldigt låga elpriser i Sverige. Just nu har vi höga på grund av att det är låg nivå i vattenkraftsdammarna. Men också andra faktorer. Men det är också viktigt att komma ihåg att det kraftverk som Åsa Konrads hänvisar till har körts under en dag. Och under resten av året så har vi ett stort överskott av el som vi också exporterar till kontinenten. Och där har det gjorts beräkningar på att det är ungefär 12 miljoner ton koldioxid som kapas genom att vi har byggt ut förnybar energi i den takten så att vi faktiskt kan exportera just nu 25 terawattimmar men i framtiden ännu högre nivåer av export. Cementtillverkningen, där vet vi ju alla att det är på grund av att Cementa har misslyckats med sin ansökan som vi nu sitter i problem som regeringen försöker att lösa. Men vi jobbar också med att tillföra ännu mer el, inte minst från havsbaserad vindkraft. Och där vet vi också att det kommer göra väldigt stor miljönytta för Sverige och vi koncentrerar oss på att nu få den produktionen på plats. Tack så mycket. Då går det till Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna och Paula Holmqvist, Socialdemokraterna. Gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman och jag tänkte fortsätta på cementspåret där Sverige idag befinner sig i en cementkris. Även om riksdagen nu löser det här genom ett tillfälligt tillstånd för Cementa så kommer vi ändå att drabbas. Bygginvesteringarna riskerar att minska med 60 miljarder och det handlar om 135 000 jobb som hotas. Det bör påpekas att det som drabbat Cementa inte är det första slaget mot svensk kalkbrytning och cementproduktion. Regeringen har sedan tidigare haft direkt påverkan genom sitt beslutsfattande när det kommer till avslagen på ansökan om kalkbrytning som drabbat kalkbrotten i såväl Jokkmokk som Nordkalk på Gotland. Så att min fråga är ju helt enkelt, vad har regeringen haft för plan rörande svensk cementförsörjning och har den planen förändrats på något sätt? Tack. Tack för det, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. När det gäller Cementas tillstånd så är ju det en situation som inte har uppstått genom regeringens agerande. Och det är ju viktigt att hålla i minnet. Det har ju varit en prövning på så sätt som alltid görs av industriinvesteringar. Och Cementa klarade inte av att leverera det underlag som domstolen krävde. Och då hamnade vi i en exceptionell situation som regeringen nu ägnar både tid och kraft åt att lösa och hantera. Vi vill ju göra en omställning till hållbarhet, till att minska vår klimatpåverkan. Men också såklart till att se till så att alla industrier faktiskt uppfyller de lagkrav som miljöbalken ställer. Att man också måste se till så att det finns rent vatten, ren luft och att man driver sin verksamhet på ett hållbart sätt. När det gäller Nordkalk så är det ju lätt för Martin Kinnunen och alla andra att se att de är ett producerande bolag och fortfarande producerar kalk i sin verksamhet. Så att man ska ju också faktiskt visa på verkligheten hur den ser ut. Det är inte så att regeringen har förhindrat någon sån verksamhet. Däremot så hjälper vi ju genom till exempel Fossilfri Sveriges färdplaner cementindustrin också att ställa om till att bli en hållbar industri. Tack så mycket. Det går ord till Paula Holmqvist, Socialdemokraterna, och Magdalena Schröder, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack fru talman. Min fråga riktar sig till försvarsminister Peter Hultqvist. Cirka 70 000 svenska kvinnor och män har i fredsbevarande syften tjänstgjort i militära insatser i ett 60-tal länder sedan 1950-talet. Till dessa modiga svenskar kan kopplas över en halv miljon nära anhöriga. Anhöriga som också det gjort stora uppoffringar för att främja fred, frihet och demokrati runt om i världen. Dessa är personer som offrat mycket av sitt privata liv för att vi alla ska få leva i en bättre värld. Vi är alla som enskilda personer och som nation dessa personer stort tack skyldig. Våra veteraner ska alltid veta att de har Sveriges samlade stöd. Jag vet också att regeringen har vidtagit en rad åtgärder för att stärka stödet för våra veteraner. Nyligen beslutade regeringen att gå vidare med arbetet för en samlad veteranpolitik genom utformandet av en nationell veteranstrategi. Min fråga till försvarsministern blir därför, hur fortlöper arbetet med veteranstrategin? Och när tror försvarsministern att vi kan ha en samlad veteranstrategi på plats? Tack så mycket. Försvarsminister Peter Hultqvist, varsågod. Tack för frågan. Strategin den syftar till hur vi ska på ett bättre sätt ta tillvara veteraners kompetens i samhället. Det handlar också om hur man följer upp veteraner, hälso- och sjukvård, psykisk hälsa, synen på anhörig- och medlemsorganisationer, erfarenheter av dagens veteranenhet med veterancentrum och veteransamordnare och villkoren för veteraner och forskning. Det är den typen av frågor det här kommer att handla om.
Veteranpolitiken är viktig och den är ju självklart mer och mer aktuell genom de internationella insatser vi har. Och arbetet med den här nationella veteranstrategin förbereds nu i regeringskansliet och vi kommer också att involvera Veteranförbundet och landets veteranföreningar i det här arbetet. Vi ska skyndsamt försöka komma igång med det här jobbet. Däremot så har vi inte satt ännu något slutdatum för den här utredningen. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Magdalena Schröder, Moderaterna, och Magnus Persson, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Jag har en fråga till miljö- och klimatministern om plastpåseskattens effekter. Skatten har slagit hårt mot hållbara matkassar som är tillverkade av återvunnen eller nedbrytbar plast, och försäljningen av avfallspåsar som är tillverkade utomlands har ökat. Det har även i media rapporterats om att andelen lösa sopor i sopkärl har ökat, eftersom att färre använder plastpåsar och sorterar sitt avfall och fler slänger soporna rakt ner i kärlen. Det har lett till att en ökad mängd sopor fångas av vinden när kärlen töms. Det finns alltså en klar risk för mer plast i naturen sedan efter skattens införande. Med anledning av detta önskar jag fråga miljö- och klimatminister om han är nöjd med skattens effekter och om regeringen avser fortsätta med plastpåseskatten, vars effekt riskerar att vara mer plast i naturen. Tack för det, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack så mycket, fru talman. Och tack Magdalena Schröder för en väldigt viktig fråga och för engagemanget mot nedskräpning. Det är ju ett engagemang som jag många gånger har saknat i den här kammaren, så att jag hoppas verkligen att vi kan arbeta tillsammans emot det miljöproblemet. Däremot så är det ju så att det här är ett väldigt stort problem. Vi vet att plastföroreningar till våra hav ökar för varje år och att om vi inte ändrar den riktningen så kommer det om bara mindre än 30 år vara mer plast än fisk i haven. Och det måste mötas med många olika insatser. Och därför har också ett hundratal länder runt om i världen antingen haft förbud mot plastpåsar eller olika former av ekonomiska styrmedel som plastpåseskatten. Det är också någonting som EU kräver av oss. Vi har ett krav på EU-nivå att vi måste minska användningen av plastpåsar. Och det gäller för alla EU-länder. Man har valt olika vägar. Plastpåseskatten har också lett till att vi har minskat användningen av plastpåsar. Och det är ett steg i rätt riktning som jag ser det. Men långt ifrån det enda. Vi behöver göra betydligt mycket mer för att minska plastnedskräpningen. För det är ett stort miljöproblem. Tack för det. Och då går ordet till Magnus Persson, Sverigedemokraterna, och Jan Eriksson, Moderaterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Undersköterskor inom äldreomsorgen är idag ett bristöke, samtidigt som allt fler äldre behöver vård. Att göra yrket attraktivt är viktigt, men då måste man kunna erbjuda en bra arbetsmiljö. Och då är införandet av så kallade delade turer helt fel väg att gå. Fru talman, idag är delade turer vanligast i socialdemokratiskt stödda kommuner där man oftast har stora underskott i driftsbudgeten på grund av helt andra orsaker. Och då väljer man i vanlig ordning att minska på personal inom bland annat vården och omsorgen. Statsbidrag som skulle kunna användas till äldreomsorgen används istället för att täppa till underskott, ofta kopplat till bland annat en extrem invandringspolitik. Fru talman! I november 2019 tillsatte regeringen en nationell samordnare som fick uppdraget att främja en god arbetsmiljö inom kommunalt finansierad vård och omsorg. Och man kan tydligt konstatera att man misslyckats med sitt uppdrag då nu kommuner inför delade turer istället för att avveckla dem. Så min fråga går till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Är ministern nöjd med regeringens arbete mot dåliga arbetsförhållanden inom äldreomsorgen i våra kommuner? Tack. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack, fru talman, och tack Magnus Persson för en mycket viktig fråga kring hur vi kan förstärka och förbättra arbetsvillkoren för alla de som jobbar inom äldreomsorgen och faktiskt inom välfärden, som ju är en väldigt viktig utgångspunkt för regeringen. Det regeringen har gjort under de senaste åren är att tillföra väldigt mycket resurser till välfärden, se till att äldreomsorgen och dess personal får bättre förutsättningar. Vi har genomfört tillsynsinsatser via till exempel Arbetsmiljöverket och påtalat de brister som finns. Det här är en viktig del av den strategi som jag presenterade också tidigare under året. Och fackets viktiga roll här kan inte nog understrykas, att vi säkerställer starka fackliga organisationer som också tillsammans med arbetsgivarna kan förbättra villkoren. Det är en viktig del av den svenska modellen. Tack. Tack för det. Då går ordet till Jan Eriksson, Moderaterna, och Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, gör sig beredd. Varsågod. Tack, fru talman. Den svenska arbetslösheten har ökat oroväckande de senaste åren och Sverige är ett av de länder som lyckas allra sämst under pandemin.
Idag har bara 3 EU-länder högre arbetslöshet än Sverige. Och vi har nu också högre arbetslöshet än genomsnittet i EU. Det är något som aldrig tidigare har hänt sedan vi gick med EU 1995. Och vi har nu också rekordhög långtidsarbetslöshet. Under den moderatledda alliansregeringen så hade Sverige högst sysselsättningsgrad i hela EU. Och detta gällde även under finanskrisen. Denna toppplacering har vi behållit fram tills nu. Nu halkar Sverige ner även i denna statistik. Under perioden 2014-20 så hade Sverige den näst sämsta utvecklingen när det gäller sysselsättning av alla länder i EU. Och i de senaste siffrorna från Eurostat så är Sverige nu inte längre bäst i EU när det gäller sysselsättning heller. Vad tror arbetsmarknadsministern är förklaringen till att allt har gått åt fel håll på svensk arbetsmarknad sedan 2014, alltså under dagens regering? Tack. Tack så mycket. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack, fru talman. Ja, Sverige ligger i topp när det gäller sysselsättning bland EU-länderna. Och skulle Sverige ligga på det snittet som finns i EU, då skulle 450 000 färre människor ha gått till sitt arbete idag denna torsdag. Det innebär ju inte att regeringen är nöjd. Det är därför vi också vidtar väldigt kraftfulla åtgärder i budgeten. Att vi både satsar på den aktiva arbetsmarknadspolitik vi vet fungerar, men att vi också tillför nya verktyg i Arbetsförmedlingens och den aktiva arbetsmarknadspolitikens verktygslåda. Och jag vill avsluta med att säga att vi skapar inte fler jobb genom att skära på arbetsmarknadspolitik eller skära på de stöd som arbetssökande får. Det är också viktigt att ha en stark, välfungerande arbetslöshetsförsäkring. Och där skulle verkligen Moderaterna behöva komma upp på banan. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, som också blir sista frågeställare. Varsågod. Tack så mycket. Ja, regeringens klimatpolitik är ju diplomatiskt sagt ambitiös, och statsrådet Stenevi aviserade nyligen att hon vill förbjuda allt ifrån bensinbilar och flygplan till den betong som är helt nödvändig för att bygga till exempel vindkraftverk. Men samtidigt som regeringen vill påtvinga oss hutlösa energipriser och avfolka Sveriges landsbygd, så har man nyligen fattat ett beslut om att använda svenska skattepengar till att bygga nya motorvägar och uppgraderade flygplatser i Grekland via EUs så kallade återhämtningsfond. Det här är ju ett beslut som inte riktigt rimmar med klimatpolitiken i övrigt. Andelen elbilar i Grekland är för övrigt endast 1%. Jag vill därför fråga Per Bolund hur det kan komma sig att klimatmålen kräver att vi slutar köra bil och flyga här, men tillåter att vi finansierar mer bilkörning och mer flygande i andra länder. Tack. Tack för det, miljö- och klimatminister Per Bolund. Varsågod. Ja, tack fru talman. Och Ludvig Asplund gör ju inte en korrekt redovisning av varken regeringens eller Miljöpartiets politik. Var väldigt mycket förvanskning. Det är ju rent nonsens att vi skulle ha föreslagit att vi skulle förbjuda betong. Det är bara någonting som är helt taget ur luften. Däremot så vill ju vi att man ska kunna fortsätta att köra bil i hela Sverige, i tätort och också i landsbygd, men att man ska kunna göra det med förnybara svenskproducerade bränslen istället för importerad olja från till exempel Ryssland. Eller för den del med el, där ju Sverige ligger bäst i EU att faktiskt introducera elbilar. Var fjärde bil som säljs nu är en elbil. Ludvig Aspling kanske har missat också att även i EU så pågår en uppskärpning av miljöpolitiken. Man har nu antagit nya ambitiösa miljömål, klimatmål till exempel. Sverigedemokraterna röstade föga förvånande nej till det. Det vill säga man vill ha lägre ambitioner, man vill inte göra så mycket. Man bryr sig helt enkelt inte om varken miljö eller klimatproblem. Det är någonting som jag beklagar. Men Sverige har däremot varit pådrivande för att omställningen ska ske i hela EU. Tack för det. Och därmed är dagens frågestund avslutad. Och jag får tacka samtliga ledamöter, jag får tacka samtliga statsråd så mycket för att ni har deltagit i den här frågestunden. Och kammaren återgår nu till att debattera interpellationssvar. Och vi debatterar interpellation 884, Kristina Axén Olin.